Har LN5x och LN8,5x samma derivata? Så då får vi titta lite grann på hur en sån här funktion är och hur dess derivata är. Om vi tänker oss att vi har en funktion f, vi kan ta en blå färg här. Om vi tar en funktion f av x som är detsamma som ln multiplicerat ln av a gånger x. Så här har jag ju en femma som a och i det andra fallet så har jag 8,5 som a. För den här frågan handlar ju egentligen om, spelar det någon roll om jag tar ln 5x, om jag tar ln 8,5 gånger x eller ln 359 gånger x? Spelar det någon roll eller har alla funktioner som ser ut på det här sättet samma derivata? Så jag deriverar det här då. Så då får jag f' av x är detsamma som 1 genom det här. Så det blir ju då 1 genom a gånger x. Sen har jag då en inre funktion här som är a gånger x. Så det blir kedjeregeln som ger då derivatan a då för den här parentesen. Så det här kan jag skriva ihop som f av x är lika med a dividerat med a gånger x. A tar faktiskt ut varandra, så derivatan här f' av x är detsamma som 1 genom x. Så svar. Nu ska vi se. Ja, det är korrekt. Så. De här två har samma derivata.